Ja, med den signaturmelodin så är IT-säkerhetspodden tillbaka. Och idag sitter vi på klassisk mark, vår gamla arbetsgivare, OF Pöyrö. Ja, Pöyrö, det är nytt alltså. På min tid, när jag jobbade här, eller där, eller vad man ska säga nu, så var det bara OF. Så att, ja, det är saker förändras. Får se. Och vi sitter här med Daniel Wikström. Tjena. Hej. Hej. Och du är med av anledning att du var med i någonting som deltagare i någonting som heter Locked Shields. Ja, det stämmer. Ja, och det är alltså ett spel som sträcker sig över hela världen tydligen, sa du alldeles nyss. Ja. Ja, alltså Locked Shields är en cyberförsvarsövning som anordnas av NATO's Center of Excellence. De heter CCDCOE.org. Det kan man se, surfa in och kolla på deras hemsida. Det är ju en intressant förkortning, det här gäller att komma ihåg den. Liksom. Ja, precis. Ja. Vi får nog skriva upp den på hemsidan här. Ja. Ja, och de anordnar en jättestor då cyberförsvarsövning med deltagare från främst NATO-länder, även partnerländer, till exempel Sverige, och det är deltagare från hela världen. Det är USA och Australien, så det är liksom hela jordklotet innefattas. Just det, så du representerade en av deltagarna i svenska landslaget då, kan man säga. Ja, ja, men det har blivit lite så efteråt, så är det en del som har sagt att det är liksom svenska landslaget i cyberförsvar, och jag är väl inte lagd att säga emot det då. Nej, det låter lite coolt. Men hur kommer det sig att du kom med där då? Jag kom med för att en god vän till mig som heter Marcus Dansari, som jobbar på Försvarshögskolan, vart inblandad i övningens genomförande. Och det finns en lång kort historia kring det, och det är normalt sett så är det Försvarsmakten som representerar Sverige. Men de kunde inte vara med i år för att de har annan övningsverksamhet. Yeah. Och då gick de till MSB, till CERT-SC, och sa, kan inte ni? Och då ville väl MSB ja, men de hade inte riktigt resurser, så de vände sig till Centrum CATS på Försvarsskolan, Centrum för asymmetriska hot och terrorstudier, tror jag. Och då sa de, det är klart att vi ska göra det här tillsammans. Och därifrån rann det på, polisen varit inblandade, Säpo varit inblandade, en del andra företag började bli inblandade också. Och det var där öppningen kom, när min kompis då berättade för mig att ja, vi ska göra den här coola grejen på FOS och det här företaget ska med. Och de är ju konkurrenter till mitt företag. Ja. Så jag tänkte ju direkt, vad fan får inte vi vara med? Ja, precis. Då växte hornen liksom. Ja, det är klart man ska vara med där liksom. Ja, men vad skoj då. Så då hoppar du med. Om vi tar det lite från början då. Vad är Locked Shields? Locked Shields är en cyberförsvarsövning för, som jag sa då, som anordnas av NATO. Och varför finns det då liksom? Ja, det är för att den här organisationen då, de heter Cyber Cooperative Defense. De arbetar för att utveckla NATOs gemensamma försvar på cyberarenan. Och man har genomfört den här tävlingen ganska länge, jag vet inte, sedan 90-talet tror jag. Okej. Och det är helt enkelt för att ge organisationen möjlighet att öva och pröva. Och man har även ett tävlingsinslag i det, att länderna liksom övar mot, eller man övar inte mot varandra, alla anfalls av samma red team, men man utsätts för samma utmaningar. Du har ju beskrivit förut då att Locked Shields är som ett stort spel helt enkelt. Och då finns det då en organisation som har skapat någon slags spelplan. Ja, exakt, det finns en virtuell miljö då, som ska representera ett IT-system i ett fiktivt land som heter Beryllia. Ja. Och Beryllia har haft svårt och tråkigt på grund av interna spänningar. De har stora grannar som har maktambitioner, och ingressen till övningen är dels att det har varit i princip en naturkatastrof just innan. De har bett om stöd av NATO, och NATO har skickat trupp, och precis i starten av spelet så har man även då satt in Rapid Reaction Teams, som är cyberteamen. Just det. Som ska hjälpa till då och få de här systemen i Beryllia att fungera. Och det är allt ifrån militärt högkvarter, det finns en sjöbevakningscentral, det finns olika skadasystem för vatten och kraft och liknande, och det finns telefonisystem. Det finns ett DMZ med en stor flora av webbsystem också. Okej, okay, och jag googlade lite på innan det här, och då såg det ut som att de byggt upp en slags miniatyrstad av det här Beryllia då, med kärnkraftverk och
Ja. Och allting, satt ni liksom runt det och såg hur det blinkade och helt plötsligt blev det rött och då liksom blev det full rulle och sånt, eller? Ja, utan lagen sitter i egna lokaler ute i vart man vill. Ja. Det finns ett världsomspännande nätverk som man kan använda för att ansluta till det här. Okay. Spelmiljön. Mm. Så att vi satt på Försvarshögskolan på Drottning Kristinas väg vid KTH. Ja. Så då det var liksom, där satt svenska landslaget? Det svenska laget satt där. Hur många var ni ungefär? Vi var ungefär 50 personer. Ja, och sen var det massvis med andra landslag som uppkopplade mot det här centrala systemet. Det centrala systemet, och det står i Tallinn. Ja, just det. För det är där det här Center of Excellence ligger i Tallinn. Ja. Och i de hyr ett av de största hotellen i Tallinn för hela, för alltså för spelledningen och user simulation team och alla centrala funktioner. Och där finns även de här fysiska representationerna. Och vissa av dem kunde vi titta på med webbkameror. Mm. För det kan ju vara bra om man kör ett skadasystem att inte bara titta på sitt HMI utan att man även behöver kunna titta på verkligheten. Just det. För HMI kanske säger att allt är bra och så står det eld ur fönstren i verkligheten. Just det, och då har jag förstått så när väl spelet börjar, som du beskriver då, då drar det här Red Team igång och försöker börja hacka eran plattform kan man säga. Ja. Och ni ska göra allt för att stoppa det. Och det är det spelet går ut på egentligen. Och det landslaget som lyckas lösa alla problem bäst vinner egentligen då, kan man säga. Ja, man poängsätts på flera saker. En är ju att man lyckas avvärja attacker. Man får minuspoäng om en attack går igenom. Mm. Så lyckas man avvärja den får man inga minuspoäng. Men man måste ju också upprätthålla tillgängligheten på systemet. Så man kan inte bara klippa linorna. Nej, just det. Och för då är det ju såklart inte så lätt för en attackerare att komma in. Men vattenverket ska ju funka. Just det. Ja. Ja. Och det ska vara tillgängligt utifrån. Alla de här webbtjänsterna som finns ska också vara tillgängliga. Och, så man får väldigt mycket avdrag om man liksom löser problemet genom att klippa grejer. Man poängsätts även på, det finns mer mjuka, man poängsätts på mediaspel. Det ringer journalister och ställer jobbiga frågor och säger varför lyckas ni inte med det ni håller på med och är ni verkligen så duktiga? Just det, så det handlar inte bara om att organisera sig. Alltså, om jag förstod det rätt så var ju liksom inte, i och med att du kommer från OF då, och så en massa andra olika delar. Mm. Så du hade ju inte träffat många av de här personerna innan. Nej. Och då handlar det om liksom att organisera sig bara, att vem ska svara på journalister, vem tar den här rollen och vem kan det här? Och... Ja, och jag fick en roll där jag i princip varit stabschef för lagets stab. Ja. Och det är mycket jag har koll på läget i stort. Vad gör laget? Vad ska vi göra på kort och lite längre sikt? Och även ha kontroll på informationsflödena som är liksom utanför systemen. Vi hade ett ICE-team som tittade på, alltså gjorde trafikanalys för att ha koll på attacker i näten. Ja. Men det kommer mycket inspel från spelledningen också. Och user simulation team, de spelar ju liksom användare. De gör ju felrapporter. Och jag arbetsledde den desken också som skötte det. Ja. Och så i staben fanns det även ett report team och en underfunktion. Okay. Som gjorde adversary assessments, alltså gjorde bedömningar på motståndarna och rapporterade in dem. Det är sånt poängsätts också. Okay. Man kan säga att det har ganska militär struktur, tävlingen just kring vad som poängsätts och sådär. Men det är absolut tvärdisciplinärt. Jag har ju militär bakgrund. Ja. Och har väl, min största kompetens är kanske inte att ratta datorer egentligen. Jag har någon grundläggande kompetens i det. Men jag är väl mer så att jag jobbar med informationssäkerhet på dagarna och i min militära värld så är det ju liksom att strukturera upp verksamhet och få saker och ting att hända på ett ordnat sätt. Just det. Så då har vi alltså Blue Team som är ert gäng. Red Team är de som liksom bryter sig in och hackar och så. Mm. Och sen pratar om någonting annat, White och... Ja, det finns ju en hel spelledning då, Green Team. Mm. Och det är de som håller i taktpinnen för spelet. Och så, hur länge de håller på och sådär. Ja, liksom. Och precis. Och kan liksom, de kan trottla Red Teamet lite grann. Så är det ett lag som det går väldigt tungt för så kanske man släpper av lite där så att de ändå får lite roligt. Det är ju inget kul om allting bara brinner upp. Och nej, just det. Man får inte göra någonting. Man sitter med svarta skärmar i två dagar. Ja, det blir håller på i två dagar alltså? Ja, det är två dagar effektiv speltid. Och man sitter liksom dygnet runt eller pausar man? Och så? Nej, utan det är kontorstid. Ah, okay. Så spelet pausas på eftermiddagen dag ett och så drar det igång igen på morgonen. Ah, okay. Och
och det kan man säga att det är ju fördel att sitta en tid så nära Östeuropa. Just det, Tallinn blir ja, precis. Ja, det är Tallinn. Ja, så ja. Det, nu vet jag, det amerikanska laget, de satt på flera platser. Delar av dem satt i Europa, men delar av dem satt på östkusten i USA. Oj, så att de fick ju liksom, spel startade ju midnatt för dem. Och håller på till 8 på morgonen. Ja, jag kan tänka mig att det var några där som var lite grusiga i ögonen. Ja. Men hur... Ja, Erik. Det blir mycket kaffe där med andra ord. Ja, säkert. Ja, jag har inte ätit så mycket godis på de senaste 5 åren tror jag, som åt på de här 2 dagarna. Och drack cola, så att... Ja. Men hur är det liksom när det startar? Blir du nervös då? Då blir det ungefär som att stå på startsträckan i, eller om vi tar den här fotbollsreferensen då, liksom att, säkert liksom att nu drar visselpipan igång här, matchen startar. Absolut. Det var förtätad stämning när vi drog igång. Och vi hade ju också, att vi var ett tillfälligt lag som inte känner an. Vi hade egentligen, jag ska säga, väldigt lite tid att förbereda oss, vilket var både en utmaning och, tror jag, positivt. Ja. För att vi hann inte tänka sönder så mycket saker, utan vi fick laga efter läge med de resurser vi hade. Och det var resurser som föll ifrån ganska sent och så. Och vi hade totalt 3 dagar som vi hade tillgång till spelmiljön innan för att titta på tekniken, och så att våra nätverksteam och OS-team kunde förbereda sig och liksom se. För systemet man kommer in i är inte i ett bra skick. Det är dåligt, det är opatchade burkar, det är fullt med planterade sårbarheter. Ja. Det ligger malware i nästan alla system. Och det här ska man då liksom hinna... När spelet är igång så har man 30 minuter grace period innan red team får börja sina attacker. Och 30 minuter för att komma upp... Ni fick ju se bilden på spelsystemet. Det är ganska många burkar att hinna göra grejer på, så de... Man gjorde ju ett hästjobb där, och det är lätt... Vi sköt oss lite grann i foten faktiskt, mm-hmm, med härdningen, och härdade upp... Jag tror det var Windows-sidan, de härdade upp för hårt så att de kastade ut sig själva ur AD-et. Och då var det lite uppförsbacke där och komma igång. Ja, det blev för säkert. Ja, det var liksom för säkert. Som jag sa, liksom, man får inte klippa bort allting. Nej, just det, för det är användare som ska använda de här systemen. Exakt. Fiktiva användare, man ska säga. Mm. Ja, eller spelade användare. De tar in studenter från universiteten runt om Tallinn där, som sitter och spelar liksom dumma snedstreck vanliga användare, som surfar på Facebook på en skadad dator och klickar på länkar och laddar ner filer och kör dem. Och liksom ringer de upp? Är de som ringer till er? Så han inte jag hade hoppats att de faktiskt skulle ringa. För jag har ett mörkt förflutet en gång, så jobbade jag i 3D-linjens support på Telia på ADSL. Ja. På ADSL-driften. Och då, vi pratade ju sällan med kunderna, men vi fick ju prata en hel del med First Line. Ja. Och jag gillade ju den här nerven lite grann. Jag pratade med vänner och få saker och ting att funka. Men däremot så fick vi fick inringna en spelare från mediateamet. Mm. Och det föll också på min lott på något sätt, så där att jag svarade upp och liksom snackade med journalisterna, och det är nästan mest nöjd med min egen prestation, att jag snackade ner journalisten som ringde och ställde samma fråga 18 gånger på olika sätt, för han ville verkligen att jag skulle... Jag har så att luska med problemet och sådana saker. Det kunde vara så att om du avslöjade för mycket i det samtalet så kan du få minuspoäng för det. Ja, vi mediaspelet så att säga poängsätts också. Ja, just det. Vi hade mycket tillgång till sociala medier. Det fanns en, inom situationstecken, Twitter i spelmiljön man kunde kommunicera på. Uh-huh. Och vi skrev press releases under spelet också, och för att förklara vad vi gjorde, hur vi såg på konflikten och våran roll i den, och hur vi arbetar för att göra det här, för att göra Berylia säkrare. Ja. Det var väldigt roligt och omväxlande. Så det var... Nervöst. Ja, det var det också. Det är många stora namn som var med i det svenska laget. Ja. Paff, Patrik Fältström till just exempel. Det. Han snackade med för inte så länge sedan. Ja, verkligen. Jo. Ja. Satt på nätnodd där. Ja, just det. Nej, men så... Det är verkligen ett väldigt roligt lag. Tyngdpunkten var polisen och Säpo, men sen var det ju MSB, FOI hade forskare på plats som forskade på hur så här, tillfälliga grupper organiserar sig och löser sina uppgifter. Och det var flera företag, ÅF, Saab, Handelsbanken, Romab om man känner till det, Robert Malmgrens företag. Ja. Men egentligen så, det är väl lite så det kanske skulle funka om det skulle vara en stor attack mot Sverige också. Det är ju inte så att, då skulle väl säkert Försvarsmakten, gissar jag bara, skulle kalla in på en massa olika experter från olika företag och så. Ja. Det finns ju inte en hel organisation som är helt förberedd med alla
detaljer och roller? Nej, men det är ju en extremt intressant frågeställning. Hur ska cyberförsvaret av Sverige se ut? Ja. Jag tror inte att det finns någon myndighet eller någon enskild aktör överhuvudtaget som har möjligheten att själv liksom ta ansvar för det. Jag tror man måste ha ett, man pratar om totalförsvar. Militärt försvar och civilt försvar tillsammans. Så jag tror att det är särskilt viktigt i cyberfrågor att man kan använda alla liksom organisationer och kompetenser som finns. Sverige är ett litet land. Uh-huh. Vi samlade ju liksom procent av de bästa i Sverige i ett rum för den här liksom spelet som är en lek och en övning på låtsas. Uh-huh. Och det säger ju något om att resurserna i Sverige är definitivt inte oändliga. De är kanske idag inte heller så strukturerade. Det här var ingen färdig plan det här byggde på, utan det här varit glada gubbar och tjejer som på väldigt kort tid, i princip 2-3 veckor, skakade ut ett lag, organiserade sig hjälpligt och sen lagade efter läge. Ja, och det är väl ganska troligt att det skulle kunna bli så också, att man inte är tokförberedd. Men händer några incidenter på vägen som du känner så här, fan, ja, det kunde bli bättre? Det gick ju väldigt bra för oss. Ja, det gjorde det? Ja, det gick i stor, men det är som det, Windows-teamet, det är så klassiker att man tar lite för mycket när man ska skruva upp säkerheten på sina system och så bränner man sin egen bro. Det blir liksom användarvänligheten påverkar. Ja, nej men, och det är ett spel och det poängsätts ju då tillgänglighet och sådär. Så man kan ju så säga spela spelet lite grann också, sätta reglerna till sin fördel. Okay. Och vi har varit mot slutet, övningarna är 4 faser, fas 1 och 2 dag 1 och fas 3 och 4 dag 2. Och under fas 1-3 så är red team då, attackeraren, mer eller mindre begränsade i vad de får göra. Okay. De har ett manus att följa. Ja. Sen under fas 4, då drar man alla spärrar och så går de loss riktigt ordentligt. Och då på slutet där, för vi hade haft 100% tillgänglighet på våra skadasystem. I fas 1 och 2? Ja, och det var första dagen på något sätt? Hela tiden fram till liksom sista 4 timmarna. Ja. Och då började vi få fel rapporter då på att det var någon som ville komma in via RDP på en av skadamaskinerna. Ja. Och då läste vi det, för det finns en lista för alla system vilka funktioner som ska vara tillgängliga. Ja, det stod inte RDP. Så då skrev jag tillbaka till domarteamet, det här verkar konstigt, vi tänker inte släppa på RDP, vi är inte tvingade och så rättsavrede lite mot dem. Ja, just det. Och det kanske man hade gjort i verkligheten, inte på det sättet. Men man kanske också, om man driftar ett skadasystem, inte släpper in någon som vill köra Facebook på en driftmaskin. Så, och medan vi förhalade då och liksom bråkade med domarteamet, så satt skadagänget och härdade upp den här maskinen så att den var nästan inte användbar. Ja, inte ens för ert gäng då? Nej, utan den var väldigt inlåst. Det gick inte att köra några program utom HMI för det här skadasystemet. Och, så när de väl släppte på så kunde de inte ställa till något. För planen var nog, vi antog att det var så att planen var att släppa in den här användaren. Mm. Och de skulle surfa någonstans på spelinternet och ladda ner en fil och köra som skulle släppa in Red Team i den här datorn. Ja. För Red Team får ju, det är liksom en del av spelet att om Red Team är helt utestängda, då kommer Green Team så att säga komma och speledas. Och vilka var Green Team då? Green Team är spelledningen, det är de som håller i taktpinnen. De som har skapat det här Beryllia och allting, ja, kan man säga. Precis. Liksom, och det är de som håller i taktpinnen och de trycker på för de lagen som det går bra för, och så kanske man backar av attacken lite grann och det går väldigt tungt för någon, så man inte. Det är inte roligt om ett lag har svarta skärmar i 2 dagar. Nej, du sa det. Jag tänkte, men förstör inte det liksom poängställningen? För det gör ju att ett dåligt lag skulle kunna komma högre upp om de liksom kommer i kapp på något sätt. Ja, fast man får väldigt mycket minuspoäng när attacken har gått igenom. Ja, okej. Okay. Ah, okay. Och när man gör reverts på systemen så får man minuspoäng för det. Så att, men liksom, hur känns det när du gick hem liksom första dagen? Ja. Okej, nu pausar vi här. Först då. Kan man tänka på någonting annat liksom, eller så här, skrev jag rätt, tänkte jag rätt, gjorde vi verkligen? Ja, absolut inte. Nej. Ja, vi tog en öl på Östra station, några ja. Som hade spelat, men alla var ganska trötta liksom. Jag gick hem. Ja. Vi började rätt tidigt på morgonen, så att jag fick kliva upp 5:30 hemma. Ja. Så jag åkte hem och däckade i princip. Eller jag däckade inte, jag låg och tänkte på det alldeles för länge. Ja, precis. Och så här, hur blir det imorgon? Och vad gick bra idag och vad måste vi ändra på imorgon? Och sådär. Mm. Men jag hade samtidigt så extremt imponerad över lagdeltagarna. Det var väldigt bra folk. Och högt och lågt. Så det är inte bara Patrik Fältström-nivå såklart, utan
det är ju sådana som jag också. Jag är ingen expert på knappa i system och så. Knappolog tyckte jag var skönt. Jag är ingen stor knappolog så. Jag kan sätta upp en webbserver och göra den hyfsat säker, men jag ska nog inte ge mig på driften åt core switch eller core routing nät för någon stor teleoperatör. Det är inte min grej. Jag är mer liksom policy management, få saker och ting att hända. Få rätt människor att göra rätt saker. Och har någon mer grundläggande förståelse för IT-säkerhet och tekniken som kring det här. Jag läste elektroteknik med inriktning telekom en gång för väldigt länge sedan. Ja. Och då pysslar vi mycket med nätdrift, alltså BGP och routing och sånt. Sen har jag aldrig jobbat med det specifikt egentligen, för jag började jobba i Försvarsmakten istället och jobbat med radarsystem och teknisk tjänst och logistik, men det har man mycket nytta av även i sånt här. Ja, just det. I princip all operativ verksamhet så är det ingen nackdel av militär bakgrund. Nej. Okej, om vi hoppar tillbaka lite till själva spelet då. Sen andra dagen när Red Team fick fullt pådrag där, vad hände liksom sist, i slutet där? Sänkte de hela miljön då liksom, eller? Ja, då började de köra sönder grejer så att vi liksom verkligen varit utestängda. Från början var det mycket defacement-attacker mot webbsystem. Det kördes en del konstiga processer på en del maskiner. Mycket för att lägga grunden för att släppa in dem. Mm. Men sen de sista 4 timmarna så började de ju köra sönder grejer så att det inte vart något att komma åt. Nej, okay. Då blev hela stan röd där. Eller ja, men det klarade ju faktiskt vi. Alltså, just skadasystemen hade vi 100% på. Alltså skadasystemen, både elkraft och vattenförsörjning. Och det fanns en fabrik också. Alla de skadasystemen gick 100% hela tiden. Svenska laget var de enda som lyckades med det. Mm. Däremot fanns det ett LTE-system, en riktig Ericsson-burk uppställd. Och det hade inte vi riktigt någon som var hemma i den miljön. Ah, okay. Så det var en kille från Networks-teamet, han satt och gnuggade med den där. Och sen, jag vet inte om han själv råkade köra sönder, men det var liksom på grund av attacker mot den. De slog in sig väldigt hårt mot den. Ja, ironiskt då, när det svenska laget så är det Ericsson. Ja, eller hur? Liksom, det känns ju lite snurpligt kanske. Ja. En fundering. Alltså, det är ju tredjeplats är ju kanon positionering. Det sa vi inte riktigt än, men det är så det blev i alla fall. Det kanske avslöjar det. Ja, men jag tänkte så här, vad var det som de andra lagen gjorde att de kom på första och andra plats, tror du? Ja, det kan man säga om de andra lagen. Så nu har jag såklart, det var 23 lag totalt som var med. Mm. Som genomförde, det var 24 från början, men ett lag lämnade in dagen innan tävlingen för de hade någon teknikstrul eller de hade någon riktig incident. Okay. Och det kan man säga, de andra lagen är i princip alla i min uppfattning att det är alltså stående nationella resurser i respektive land. Det vinnande laget var Frankrike. Ja. Och det är alltså den militära och den civila certen som utgjorde det laget, och de jobbar 24-7 med de här uppgifterna tillsammans året runt. Mm. De behöver inte sitta ner och fundera på hur de ska samarbeta. Nej. Och dessutom tror jag de har väldigt kompetent personal. Det kunde man se på deras... De fick mycket poäng över hela brädet. Och tvåan var Tjeckien. Och Tjeckien ska också enligt uppgift vara väldigt duktig och satsat väldigt mycket nationellt. Just det. Mm. På det här. De har ju... Kanske, som Berylia har ju de en stor granne. Ja, just det. Som andra, det finns ju baltiska länder också som har satsat rätt mycket på cybersäkerhet och IT-säkerhet av anledningar. Ja, exakt. Mm. Ja, vi har ju en slags skydd där på ett sätt i alla fall. Mm. Ja, det kan man ju diskutera. Gotland ligger lite exponerat. Ja, men precis som Erik sa det, alltså, som tredje plats, en bronsplats till Sverige. Ja. Hur blev ni firade som fotbollslaget där vid Kungsträdgården och såna här saker? Ja, det var lite dåligt med det. Ja, det var någon som missade att beställa bussen. Sådär. Ja, okay. Men vi får se. Statsministern kanske ringer. Så. Ja, precis. Det var ingen som badade i Sergelfontänen? Nej, utan vi gick. Vi var ett gäng som gick och tog några öl efteråt. Ja, det är klart. Ja, man var ju ganska tom i huvudet när det var klart. Eller vi började på det finns väldigt trevlig mäss på Försvarshögskolan, och då var det några schyssta elever från det högre officersprogrammet som öppnade mässen bara för oss då, så vi kunde dricka öl och bubbel där. Ja, vad härligt. Ja, det var snällt. Hur kändes det då? Kände du liksom stolt, eller fortfarande så här lite kunde jag gjort det bättre, och vad gjorde de andra? Jag tror att
det svenska laget med de förutsättningar vi hade lyckades långt över förväntan. Mm. Och det sa väl det här ledningen också, spelledningen? Ja, det var svenska på plats i Tallinn som fick feedback att det var andra länder, de var överraskade hur bra vi presterade, och speciellt när de hörde att det här var ett tillfälligt sammansatt lag. Och vi var nog lite överraskade själva också. Det gick helt okej första dagen. Vi var på en bra placering när dagen var slut. Och det var vi väl lite förvånade över, till del, tror jag. Eller jag kände så här, fan, det här gick ju över min förväntan i alla fall. Uh-huh. Jag hade tänkt så här, är vi över mitten i tabellen när det här är slut, då är jag nöjd. Och hade vi inte varit över mitten så hade jag tänkt att ja, det är inte så konstigt med de förutsättningarna. Nej. Men det kan jag säga, vi följde ju med i placeringarna dag två under tävlingen. Man ser poängsättningen, kan man titta på live. Uh-huh. Och det gjorde inte att man varit mindre nervös liksom, för det var stundvis var det ganska tajt mellan oss och fyran. Ja, okay. Ja. Men sen så drog vi ifrån lite grann, eller om de tappade. Och vad berodde det på? Jag tror att dels så det var några attacker som gick igenom för dem, och dels så lyckades vi rätt bra. Vi fick väldigt bra poäng för våra reports, alltså threat reports och adversary assessments, där man bedömer motståndaren, så här, vad är det för typ av motståndare, vad är det för intention, berätta vilka verktyg de använder. Så, och threat reports är samma. Man rapporterar de attacker och IOC man har sett. Ja. Jag tror att alla i laget var faktiskt ganska förvånade. Ja. Och sen var vi jävligt nöjda. Ja, det var coolt. Ja, precis. Har du fått hem någon bronsmedalj nu? Eller? Jag tror inte det. Jag tror att det här får man skriva i CV:et och känna stolthet över. Men det är många som har uttryckt, jag tror rikspolischefen har ju uttryckt ett stort tack till alla som var med i laget. Ja. Försvarshögskolan och polisen har ju skrivit pressmeddelanden. Och snart IT-säkerhetspodden då? Ja, och precis, inte minst. Ja, precis. Ja. Ja, nej, och OF har ju, det är ju klart, som företag har man ju, vi har varit med på egen bekostnad. Och det är vi av flera anledningar. Dels är det här det är lite morot för de som fick vara med från OF personligen. Det är ett utbildningstillfälle, tycker jag absolut också. Ja, man måste ha lärt sig väldigt mycket. Ja, absolut. Och man får ett kontaktnät med många människor som man får sitta och liksom jobba fokuserat med under ett antal dagar. Just det. Jag ser det som en fjäder i hatten verkligen att vara med, och att det gick så här bra. Jag är fortfarande lite överraskad, och jag tycker det är jäkligt roligt att vi med väldigt begränsad tid och ganska knappa resurser lyckas Sverige i någon sorts mening ändå skaka fram ett lag som klarar av det här. Ja, vad häftigt. Och jag tror att det är ett vittne om dels som svensk kultur, hur vi jobbar ihop. Vi har inte så stora behov av att ha fasta hierarkier. Nej, utan är väldigt uppgiftsfokuserade, ganska prestigelösa, även om jag vet inte, förbisedda hörde jag i bakgrunden så här, någon animerad diskussion mellan två individer som tyckte olika kring hur något skulle lösas. Ja, jag tänkte också på det. Det måste ju blivit lite små friktion och sådär, när det är så pressat tävlingsnerver och allt vad det är. Ja, absolut. Och det var vissa som kom in i laget väldigt sent och kände nog en väldigt stor stress. Så bara landade in under första tävlingsdagen i princip. Ja. Och helt okänd miljö. Och jag tror det var nog vissa som kände väldigt stor stress. Och det är nog en miljö också där, är man inte bra på att hantera stress på en personlig nivå, så är det en väldigt stor utmaning i ett sånt här spel. Och bara en sån sak att lära sig det, hur man reagerar under sådana saker. Mm. Jaha, får vi hoppas att du får vara med nästa år då? Ja, vi får väl se. Som sagt, det är egentligen, eller i vanliga fall så är det Försvarsmakten som deltar på övningen. Det här kanske kan stämma till lite eftertanke hur man ska organisera sådana här saker. Ja. Jag tror, om man pratar cyberförsvar på nationell nivå, så kan man inte bygga det kring att de är organisationer eller enskilda individer. Det kommer inte att funka. Nej. Dels för att om man bara ser på infrastruktursidan, så ägs ju den av olika företag, staten och infrastruktur. Dels måste ju de aktörerna måste ju vara inblandade själva. Just det. Och jag tror det är extremt. Jag tror inte att man ska ha en klassiskt
militär syn på hur man ska bedriva cyberförsvar på nationell nivå när det kommer till, om man säger, internet i Sverige, och hålla det fungerande under attacker och så. Sen är det min högst personliga åsikt. Ja. Jag tror att man måste ha en totalförsvarstanke där man engagerar alla aktörer som kan bidra till ett cyberförsvar. Mm. Både företag och myndigheter såklart. Ja, just det. Jaha, men till sist då, som vi brukar fråga alla våra gäster, vad ser du för säkerhetshot nu framöver i nära framtid? Jag har funderat på det. Mm. Och jag skulle säga att det största hotet för svensk del på kort och medellång sikt, säg de närmsta 5-10 åren, det är att vi har en otrolig kompetensbrist inom cyberförsvarsområdet i alla aspekter. Vi saknar tekniker, vi saknar informationssäkerhetsexperter. Det är bara att se när både myndigheter och företag har ju jättesvårt att anställa senior eller etablerad personal. Juniora finns. De går ut på högskolan varje år, men de är inte nog många. Men det är svårt att ta in dem och lära upp dem, för det finns så få som kan lära upp. Ja, just det. Och det här är något som i princip alla jag pratar med i näringslivet och i myndigheterna konfirmerar också. Att man har, i Sverige så är alla seniorer har redan ett jobb. Ja. Och det går inte att celldela fram en seniormänniska. Nej, det tar en, än så länge. Precis, vi får höra med någon biolog. Men än så länge så får vi liksom acceptera att det tar en viss tidsrymd och lära upp både teknisk personal och informationssäkerhets personal, systemvetare och så här, som kan vara med och bygga och förstå avancerade system. Och jag tror att just den här blandningen, det behövs ju dels djup teknisk förståelse. Hur driftar man nätverk? Hur driftar man tjänster på internet? Och så behövs det de som jobbar med ren policynivå, alltså politisk nivå. Hur vill staten ordna det här för svensk del? Och så behövs det de som kan göra information, alltså som kan informationssäkerhet och systemvetenskap. Hur bygger man system och hur bygger man säkra system? Det är inte av Gud givet, det är bara att se hur många som misslyckas. Ja. Mm. Ja, intressant, som jag brukar säga lite ofta. Men Erik, några avslutande funderingar när du har hört det här stora globala spelet? Jag tycker att det är jättesynd att det inte finns mer sånt här. Det skulle vara kul att vara med på någon gång. Ja. Men jag kan samtidigt säga att jag är väldigt imponerad. Ja. Det här har ju varit utmärkt resultat. Liksom. Sverige visar framfötterna. Liksom. Ja, det blir häftigt. Tack så mycket att du var med, Daniel. Tack ska ni ha.